att ursäkta Sara. Ja. Alltså, det luktar någonting här borta. Ja, det säger du. Det gör det faktiskt. Mm. Det är helt rätt. Det luktar inte gott. Nej. Och det beror på att jag har förberett en skitkul utmaning till dig. Va? Ja, du är bra på djur. Men kan du gissa vilket djur som har bajsat det här bajset? Det här känner jag igen. Alltså, man måste ju faktiskt lukta lite mer på det så. Det här tror jag är älg. Tror du det? Älg. Då ska vi se om det var rätt. Det var älgbajs. Men hur kunde du veta det? Ja, jag går jättemycket i skogen. Och är det någonting som man får se i skogen, åtminstone i Dalarna där jag kommer ifrån, så är det älgbajs. Så den borde jag ha kunnat. Ja. Okej, okay, då ska vi hålla nästa här. Nu. Mm. Vilket djur har bajsat det här? Det var några riktiga små kluttar. Det ser ut som små lakrisar. Jag har faktiskt en kompis som råkar käka en sån här en gång som trodde att det var något godis. Men det här tror jag är getbajs. Då ska vi se om det stämmer. Ja, det gör det! Men du är helt otrolig! Än så länge går det bra. Nu ska vi se, hur mycket bajs har du egentligen? 5 bajsar har jag. Det är riktiga bajsar från riktiga djur. Det luktar fina. Okej. Vem har bajsat det här fantastiska bajset? Och det som kan vara spännande med bajs just, det är ju vad djuret har ätit. Och ibland